21 augusti. Jag har haft svartdunkel. Det är två tur. Jag och Greg var med mamma och pappa. Vi åkte bil till hans och hans utlande. Vi åkte vägen. Den var rolig, men första gången var den läskig. Jag har varit iväg i sommar med husvagnen. Vi badade i havet.